Sara Hector inlett säsongen starkt i Sölden i premiären, men innan vi pratar skidor måste vi reda ut en helt annan sak. Du har varit på middag med kungen. Ja, det har jag varit. Du får berätta varför och när det här var. Det var en Sverigemiddag som kungen bjöd in till med alla landshövdingar, och alla landshövdingar fick bjuda in representativer från länen. Så blev inbjuden. Det ryktas ju om att... Det var ju inte så att jag och kungen liksom... Men det ryktas om att ni hamnade vid samma bord. Ja. Har du läst min blogg? Jag har läst din blogg. Du får berätta lite om den här upplevelsen ändå. Nej, men det var häftigt faktiskt. Det var jättekul. Kom där i en fin klänning och kommer in där och så fick jag se och helt plötsligt mittenbordet. Jag var oj, ja, jag undrar, var någon som skämtade. Kanske vi sitter med kungen, så kom in dit så fick jag sitta med kungen. Så det var ju häftigt. Jag frågade lite för mycket här om middagen med kungen. Premiären som sagt lyckad för dig, en sjunde plats. Vad kan vi förvänta oss av Sara Hector i vinter? Jag hoppas att vi kan förvänta oss mycket glädje och härlig energi. Att det går bra. Vi får se. Exakt, du hade en väldigt bra säsong i fjol. Känner du någon press liksom, och mycket förväntningar att leva upp till, eller hur resonerar du kring det här? Alltså det är ju kul att folk tror på en, och jag ser verkligen fram emot att få möta nya utmaningar nu. Så det ska bli kul. Och att vi inte har något mästerskap som väntar, hur påverkar det ditt upplägg? Så är det ett mästerskap kanske man tänker lite grann kring att just det är en viktigare tävling än alla andra och lägger upp lite mer kring det. Men som det är nu är alla tävlingar lika viktiga. Alla tävlingar är superviktiga. Det är alltid. Alltså, en världscupvinst är ju alltid något som man drömmer om och vill få uppleva. Så varje tävling blir superviktig. Och inga nya middagar med kungen inplanerade? Jo, men alltså, vi hade tänkt att hänga ganska mycket nu. Vi blev bondis alltså. Nej. Nej, det är grymt. Tack. Tack.